Den här filmen visar sektionen ackordsuppgifter i ackordswebben. Vi öppnar sektionen ackordsuppgifter. Här kan du redigera arbetsgivare, ackordsansvariga och lokala anmärkningar. Vi börjar med arbetsgivaren. Klicka på redigera. Vi vill byta arbetsgivare, så vi söker på ett organisationsnummer och väljer och klickar på OK. Vi byter arbetsort också och sparar. Vi vill också lägga till ytterligare en ackordsansvarig. Klicka på redigera. Fyll i medlemsnummer och personnummer. Och klicka på lägg till. Sen kan vi passa på att lägga till en lokal anmärkning också. Om ni kommer överens om ett procentuellt tillägg på ett arbetsmoment i er etableringsgenomgång kan du skapa en lokal anmärkning här. Lokala anmärkningar är valbara på mätraderna. Klicka på redigera. Fyll i en anmärkningstext och den procentsats som ni kommit överens om. Klicka sedan på spara. Nu är anmärkningen tillgänglig på mätbladet i mätraderna.